Minns du den? Nej, det gör jag inte. Nu ska vi ljuga. Vi är inte säkra på vad vi kan den här morgonen. Vi säger förlåt. Vi gör så här, vi tar applåderna nu. Mer jubel, mer applåder. Och så ropar ni en gång till. Ja, och så säger vi förlåt. Och så säger vi tack för idag. Du tog på det första ögonblicket och du är inte säkert att det är så. Du får inte tveka när det kan bara inte gå. Tänk på vad som händer mellan oss ikväll. Vi får sitta kvar, vi kommer tillbaka. Gör så väl.